The hardest working man in the music business since James Brown passed away. Captain Medusa! Får jag fråga en sak? Vill ni höra ett trumsolo? Ja! Åke, vill vi igenom ett trumsolo? Nej, jag vet inte jag. Jag tycker inte de verkar så entusiastiska för trumsolo här. Vill ni höra ett trumsolo? Ja! Ja, nu börjar det likna någonting, men ännu ligger taket kvar. Jag frågar en gång till. En sista gång, kan vi kunna beveka Åkes vilja? Vill ni höra ett trumsolo? Ja! Ja, nu såg jag hur det blev den där ena hörnet på taket. Så jag tror jag tar ett litet trumsolo. Ett litet kort kanske. Ett litet kort på en kvart 20 minuter sådär någonting. Ja! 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 Okej! Okay.
tycker att jag är Lars Ulrich nu. Ni ska inte ladda ner min musik, för då jävlar säger jag bara! Var det en bra imitation? Come on!